Vad har du gjort med din FPS? Jag vet inte, den bara försvinner ibland. He don't like you. Nej. Eftersom att du är raid off, får du få droppa den där då? Okej, okay. Vart ska jag? Du droppar off. Okej, okay, det kan ta ett tag. Men. Ja, du. Försöker hitta en bil. En bil. Här ute är de. Nu var det du, här är de. En av dem. Jag laddar om så jag kan inte ge den. Varför sköt hon på dig och inte mig? Hon är icke smart. Jag står typ bredvid henne och hon skjuter på dig. Ja, hon, det var hon så laddade jag sköt på hennes bil. Jag tror scoutkillen inte är legit. Alltså, akta för scoutkillen är här. Ja, för jag sprang in bakom ett hörn. Den dörren var uppsparkad inåt i huset från där jag kom ifrån. Mm. Och han visste att jag inte hade sprungit in och ner till vehiclespånen där nere, utan han visste att jag stod kvar runt hörnet. Han kunde omöjligt ha sett mig när jag sprang, om jag sprang vidare eller inte. Och här är han vid drop-offen. Jag är innanför. Men, ja, vi säger det. Det var inte min att hoppa i. Men... Kom an! Det är en fransk connection-klam i meter. Mm. Det här är väldigt spännande alltså. Jag vet aldrig hur det kan gå när man har dålig FPS. Får ni andra? Ja. En till är det där, för akta. Hej. Sorry for death, men jag kände att det var nödvändigt med granater. Nej, mas problemas. Jaha. Ja. Yeah. Och så ställer du bara bilen i ringen. Ja. Oh fuck. Det bara kan... att det är en där. Nummer två där. Men jag tror inte de har några farliga vapen. Osma. De hade farligt vapen. Ja, itemen ligger precis bredvid nu så. Mm. Han jag... knows. Jag tror inte han är legit, om jag ska vara helt ärlig. Jag kollar på alla gubbar utom knows. De har inga farliga vapen. Han flyttar sig inte från droppar, för han har stått där och campat hela tiden. Ja, nu har jag bra FPS igen. Men varför tror du inte han är legit, bara för att han inte har flyttat sig? Nej, det är inte det. Han har vetat vad det har varit alla gånger. Jag har varit emot honom. Nyss hade han scout. Då hoppade han ner från den där balkongen, snurrade runt och sköt på mig när jag sprang förbi. Lol. Då kramade jag väggen också, så han kunde väl ha sett mig bara där uppe. Ja, titta, så kommer det en bakifrån utan liksom synas. Ja, hans A-bot. Ja. Jag vet inte om det är hans A-bot som fuckade eller, men han drog en här random missil rakt in i väggen när jag sprang. Lol. Lol. This will hurt! Maybe not. Cover me. Halvvägs. Ja. Den kändes. Jag tar pointen direkt då. Jag hittade en bil som de hade lämnat till mig här. Ah, ja.
Han tar med en pistol, ja. Mm. Det här stället är rätt svårt för skyddande. Mm-hmm. Men det är bara en ring som reblirar helt ok. Ja, en point är bättre än tre. Mm. Ja, jag tror att jag står här nere faktiskt. Här kommer de. Två av dem. Nu kommer det tredje där. Han åkte förbi, han kommer komma här. Ja, men. Nose är död. En är nedanför dig, Affe. Precis nedanför dig. Snyggt. Det var rätt bra med Affe. Hur kan jag ligga så långt ner när jag har tre kills med den ner? Jag visste, det är inte taget, taget mindre, men... Ändå. Det är bara tre. Mm. Taget är mer, ger mer än kills. What? En är där ute. På gatan. Snyggt. Ja. Precis. Vart ifrån? Han gick ju, sprang ut på väg. En är till vänster, Lins. Är den här? Det är Nose. Alltså, vill ni veta en sak? Granater gör jävligt ont om ni inte har flakjacket. Tack för er hjälpen. Det är en här. Ja, ser. De spånade ute på gatan. Allihopa. Till West, yep. A. Bra. Akta dig för sniper. Ja, men så träffar han mig av alla också. Och granater. Det var ju roligt. Okej, nej, jag litar inte på Nose. Kommer nära han. Han är uppe på små saken här. De tar den. Mm-hmm. Man, var det ja, jag ska byta sköta vapen. Man sköt aldrig. Jag klickar inte många gånger med mig. Fick jag han med granaten? Ja. Lol. Nones har shotgun nu. PR2. Ja, om vi väntar en minut behöver vi bara gå in och ta över. Oh, ja, fast de kommer ha ganska mycket poäng. I en minut. Mm, ja. Inte ja, jag så. Går den här vägen. Ja, jag följer med. Den här, precis. Där var det en. De satt och sköt. Gå i, sträffa fram och skjuta igen så de inte förstår att jag går runt. Han är nästan död, borde han va? Jaha. Ja, jag träffade men tog taket. Inte. Eller på taket. Tack. Varför går de efter mig hela tiden eller? Jag vet inte. Du står bara och skjuter och alla springer ut och siktar på mig. Säg en till som gick och siktade i hörnet. Och så är det en fjärde. Åh. Dog du?
Ja, jag var i cirkeln och tagen typ halvvägs. Då blir jag rusha för den nu alltså. Ja, de är halvvägs. Drygt nu. Jag rushar. Jag är på väg. Ja, han har börjat bli lite. Den dog. Ja, den försvinner. Jag vet. Nu är det 3 cirkeln där. En är högst upp då. Oh, jävlar, jag trodde jag skulle skita dig där. Jag blir taggad av han. Ja, vi rushar. Ja, jag är död. Jag har en högst upp på mig. Jag fick den. Kom igen då! Så dör jag! Men du vann. Ja, men jag dog millisekunder innan vi vann. Ja, ja, det var ett goa pengamission. De säger att jag hackar. What? Vad är French connection? Fransmän. Det var no, det var till och med Nose som sa att jag hackar. Samma goops, goops, goops. Nu sa vi det här igen. Vart är det? Det är där inne. Det kan bli rätt så ganska bra kanske. Här är en. Är du med Lins? Här är två. Mm. Ah, shot. Jag tror det. Japp. Shot ska komma rakt om det bara. Vad ska jag göra med perks? Alla är deras lag av perks. Jaså? Mm. Och på taxi. Du åker med David? Yes. Lite skjupan. Mm, den är där nere. Då är den där bak. Är du säker? Jag tror den är framme. Okej, det var Myrmi, han åkte rakt fram. Eller han svängde undan för oss. Han går upp höger tak, skulle jag säga. Ja, Myrmi har hagel, så... Här kommer någon. Ja, de har... Deras sniper är på andra sidan taket. Den kan jag gå då, hon kan se mig då. User joined your channel. Hej. Hej. Vi spelar in. Han är fortfarande kvar här. Aj! Men, sluta bugga. Ja, ah, det är Nose. Ah, man. Han jag inte tror på. Mm. Men om vi skyddar den nere så kan de inte göra något. Eller ja, de kan ju stå ovanför oss, vilket är en fördel. Fick ni den, tycker jag? Är det fler där uppe? Jag tror inte det. Jag klättrar upp en till, precis. Åh, där kommer den där. Kom en perk? Till perk? Jag måste vara skedigt skadad, alltså. Aj. Jag är rötägad. Bara så du vet, David. Mm. Ja, vet. Det är två stycken längst upp till höger. Det är borta, och så är det precis. Och så är det inte vänster. Akta bilarna du står på. Amen! Ja, okej. Okay. Akta, hon... Ja. Man kommer ingen vart ut. Hur i helvete det kommer, kan det kommer två stycken till och jag... Ja. Jag kan inte göra treat. Nu stod och siktade på mig.
Och tydligen kunde han skjuta på mig fast jag var bakom en stenbyr. Och så på andra sidan. Jaså. Gettier and defend it. Han har sällan raidat en till någonting. Break in. Mm. Another building. Så det är ju... nej. No news on the bomb target. Åh, det är här uppe. Jag vet inte om de ska... Jag vet vad de ska göra riktigt. Det är på en dörr så jag antar att det är break in. Kan ju bara planta en bomb också. Ja. Vågar inte vad står där borta. Nej, jag ska inte stå där. Här kommer en bakom mig. En kommer komma upp här. Var det till där? Item. Yes. En är runt hörnet. Där. Snipen träffar mig. Vet inte vart han är. Det kommer nog upp en här snart, Lins. Ja, det gör den. Vilken stege eller trappa? Precis utanför mig. Nej, jag såg den springa förbi. Är den uppe på taket? Det är knappt. Här uppe. Ja, hjälp! Lol. Missade Jag har missat två shotgun-skott på mig. Jag har ingen aning vart den snipern står riktigt. Han står på taket mitt emot. De har items vid sitt objekt och på de kom till oss. Mm. En till kommer komma upp den här vägen. Alltså! De kommer ju överallt. Wow, ofta du tar honom för. Man, jädra sniper. Han står där. Vart står snipern? På taket mitt emot E typ. Typ north om man. Eller north från E. Om alltså är det en här uppe. En är ovanför mig, Jaffe. Ja, alltså en kommer där jag spånar. Alltså vad är det här? Jag är död. Ja, de har fortfarande objekt. Ja, nu gör de objektet. Akta granaten. Snyggt. Akta snipern. Det är en till där då. Där. Affe, åk inte till droppet eller ner. Det är inget dropp. Nej, men de har fortfarande AI. Jo, det är det. En kom in nu. Hon har tagit itemsarna. Alla? Ja. Hon som är här så vi jagar för. Affe, kom hit. Hon som är här har itemet. Två stycken här. Kom mot dig, Lins. Om man visst, eller?
Nej, det är Elena Bella är det som har dem. Nej, hon är död. Snyggt. Heliga spån, det finns i det spelet. Mm. Det enda problemet är att itemsen är vid en vehicle spawner. Då ställer jag min bil här. Så nu kan vi inte spåna någon bil. Jo. Kan de väl inte? Jo, efter ett tag så kommer de kunna spåna sin bil över båda bilen. Här kommer de. Kan jag sluta bugga i den bilen? Tack. Ja, nu springer jag mot dig för de typ visste att du kom där. Ja, men de såg mig. Jaha, kanske gjorde. Det var en till. Nej. Där. Ja, jag vet inte vart hon var. Där. Där är hon. Och nej, dörröppningen. Ja. Ja, jag tar andra vägen. Eller var? Här. Kommer den till där? Ser. Var du död? Okej, så den verkar spåna där borta. Yes, nose står skjuter därifrån. Yes, nose. Han kanske kommer in där. Aj! Lol. Måste du en perk? Som är alldeles för lång. Samma med den. Alldeles för lång. Okej, han skjuter där han inte ens vet att jag är. Vet ni vart de är? Nose är här vid hörnet på byggnaden. En kör runt. Nummer två som kör runt. Ja, de kommer nu igen. Jag lyckades sätta för dem i alla fall. Ta den andra, han är taggad. Ja, Nose tog mig i ryggen. Aj då. Han har bil. Han är död. Han ligger precis bredvid den bilen nu. Han har ryker så gött. Fick du henne? Yes. Snyggt. Ja, man kom igen eller? Ja, de hinner aldrig 20 eller 450 meter på 20 sekunder. Nope. Gött, ännu ett mission vunnit mot dem. Snyggt. And now we win. Juhu. Och därför Nose. Ja, för en bil är i lågor. Inte nu längre. Wow.